Ja, många funderar över ett brittiskt utträde, vad det kan få för dominoeffekt och att fler länder följer efter. Mm, därför ställer vi oss idag frågan, om britterna lämnar, borde vi i Sverige också göra det? Borde vi göra en Swexit, eller? Mm. Ja, vi tänkte diskutera den frågan tillsammans med Jan-Erik Gustafsson som är ordförande i Nej till EU-rörelsen och Kristoffer Fjellner som är moderat EU-parlamentariker. Kul att ha er här båda två. Mm. Tack så mycket. Vi börjar med den stora frågan. Varför skulle vi lämna eller varför skulle vi stanna kvar i EU? Och du får börja. Ja, det finns i huvudsak tre skäl. Först är EU inget demokratiskt projekt. Det finns en massa demokratiska problem i EU. Sen så EUs ekonomiska politik är grundlagsfäst ekonomisk nyliberal politik. Och för det tredje så är EU en organisation som håller på att militariseras. Så du tycker, Jan-Erik, att vi borde lämna EU? Ja, jag är för Swexit. Mm. Om vi för talar om varför Sverige inte bör, eller varför Sverige ska börja stanna kvar? I grund och botten för att vi behöver våra grannländer. Det är vår största exportmarknad. Hälften av alla jobb i Sverige bygger på att vi handlar med andra länder. Och att vi har lätt för våra svenska företag att jobba och handla med andra länder gör att vi får fler jobb och arbetstillfällen här. Men sen tror jag de stora internationella frågorna som är utmaningar, allt från Ryssland till klimatförändringar till migrationskrisen. Alltså, Sverige klarar inte att hantera det själva. Inget europeiskt land klarar att hantera det själva. Så ska vi lyckas lösa de utmaningarna så måste vi jobba tillsammans med andra EU-länder. I Storbritannien verkar man ju tro att man kan klara det själv, i alla fall nästan hälften av befolkningen. Ja, alltså, nu ska jag vara ärlig och säga att jag är inte så säker på att det är det man egentligen... För det är ju svårare med folkomröstningar. Vad röstar man egentligen om? Och vad tror man att man får? Jag tror att det är väldigt många i Storbritannien som har förvandlat det här till en omröstning om invandring. Och att många där säger nej, men vi röstar nej för att vi vill inte ha andra än britter som bor i Storbritannien. De vill inte ha svenskar där. Mm. Vad har EU gjort för EU? EU gjort för EU. EU har ju blivit en allt mer byråkratisk koloss som har svårast för att fungera. Det är fler och fler kriser. Vi har Greklandskrisen, vi har flyktingkrisen, vi har Ukrainakrisen och nu har vi Brexitkrisen. Så det betyder på att EU har en massa inboende motsättningar som nu blommar ut då. Och ur demokratisk synpunkt kan jag säga så att just nu då så har den svenska regeringen har tagit fram en utredning i EU på hemmaplan och då konstaterar man att det är tyst om EU-politiken. Och mot vad du sa där, Christer, så kan man säga då att både det brittiska folket och det svenska folket har inte tillräcklig kunskap om hur EU-projektet fungerar. Och enligt vår uppfattning då så, ju mer kunskap man får, ju mer kritisk blir man till EU-projektet. Hur ser du på det resonemanget? Jag kan ju hålla med Jan-Erik om att såklart det är EU ju alldeles för byråkratiskt och det finns massa problem. Men lika lite som att man som skåning, om man upprör över hur Sverige styrs, känner att man vill lämna Sverige som skåning för att de fattar dumma beslut i Stockholm, så tror jag att det är rimligt att säga att vi ska lämna Europasamarbetet för att man fattar dumma beslut i Bryssel. Man får skicka bättre politiker till Bryssel helt enkelt och försöka göra någon skillnad. Oavsett vad man tycker om Europasamarbetet så kommer Europa finnas kvar. Alltså, Tyskland, vår största exportmarknad, vill vi ha tillgång till den tyska marknaden. Då måste vi anpassa oss till de europeiska reglerna som Tyskland alltid kommer att vara. Och det där är något som britterna själva märker, tror jag. Och att även om man röstar för att lämna EU så kommer man få anpassa sig till de europeiska reglerna. Och det är ju en baksida. Norrmännen var ju tydliga nu och sa till britterna, gör inte som vi har gjort. Lämna inte EU, för vi är tvungna att betala för EU och anpassa oss till europeiska regler, trots att vi inte har något inflytande. Det här med internationaliseringen gör ju att man behöver se lite utanför landets egna gränser. Är inte det ett argument för att ha ett samarbete som till exempel EU? Den här internationaliseringen kallar man ju också för globalisering. Globaliseringen är ju ett av grundproblemen. Att man försöker att göra alla länder lika och att man driver ett nyliberalt ekonomiskt system över hela jordklotet. Och de här ekonomiska, det är ju ingen som kan säga egentligen vad som händer efter folkomröstningen i Storbritannien. Det tror jag vi kan vara överens om. Det är väldigt svårt att spå. Det är massa spekulationer om vad ska hända. Och jag tror att man kan lösa massa av de här ekonomiska problemen via bilaterala förhandlingar. Nu har ju Cameron, din partivän där, antar jag, i Storbritannien, han har ju sagt att det inte är aktuellt med något norsk lösning med EES-avtal, så det blir det antagligen inte, utan det blir en annan lösning då. Kapitalet finner alltid lösningar på de ekonomiska problemen. Vi stannar där. Jag ställer samma fråga som till Jonas Björk. Slutfrågan var alltså, vad tror du? Jag tror i grund och botten att britterna stannar. Alltså, visst är det så att nationalismen är på frammarsch i hela Europa och det är ett hot mot EU, men det är också ett hot liksom mot säkerheten i Europa. Och någonstans tror jag att britterna fattar det, att man vill inte ha fler konflikter i Europa.
Vad tror du? Men jag hoppas ju naturligtvis på Brexit. Jag vet inte, men det är svårt att spekulera. Jag tror att EU har förändrats oavsett hur utgången blir. 72% av svenskarna är för att vara kvar i EU, 17% mot i den senaste SIFO-undersökningen som jag hittade i alla fall.